Jens Olsson, när du vaknade morse var det kanske inte 0-2 matcher du hade målat upp. Varför tycker du att det står 0-2 matcher? Helt enkelt för att vi inte utmanar dem tillräckligt mycket. Tycker vi inte är tillräckligt aggressiva på dem i anfallszon, i mittzon, när det skapas lägen till att vara aggressiva, utan vi jag tycker inte vi utmanar dem tillräckligt mycket för tillfället. Vi har några vi ska fila på och bli mycket bättre på för att kunna göra en bättre prestation på fredag. Ni börjar ändå bra, det har ni gjort i varje kvartfinal och ni kommer ut likadant, men det märks ändå att Växjö är lite skickligare i defensiven än vad Frölunda är. Det blir inte de riktigt heta lägena som ni fick mot Frölunda i första perioderna? Nej, det håller jag med om, att vi kanske inte skapar, men det är det spelet framför mål som är avgörande. Mot Frölunda kom vi in mycket mer och utmanade deras målvakt mycket hårdare. Jag tycker inte vi gör det med deras målvakt här. Vi jobbar kanske lite mycket på utsidorna, kommer inte in i boxen och kunna ta skott och gå på returerna. Där framme har vi mycket att jobba med för tillfället. Sen möter vi, som du säger, ett skickligt lag. Det gör vi absolut. Det är ett snäpp bättre än Växjö. Eller Frölunda, givetvis. Men vi ska fila på de grejerna som vi måste göra bättre och göra en bättre match på fredag. Som helhet kanske ni ändå gör en bättre prestation idag. Ändå känns det som ni är närmare att vinna i Växjö än vad ni är idag. Ja, det kan man väl inte hålla med om. Jag tycker inte något av lag gjorde en bra match där uppe. Framförallt inte vi då. Men som sagt, ändå har vi chans att kunna vinna. Idag hade vi kanske inte, med facit hand här nu efteråt, så var vi väl inte riktigt nära idag. Men ja, som sagt, vi vet vad vi måste göra bättre. Det syns ganska tydligt, så gör de sakerna bättre så kan vi ge dem en match på fredag. Du utgick ju förra matchen. Kände du att det var någon fara? Blev det någon kamp mot klockan för din del att hinna bli spelklar idag? Nej, det var ingen fara med. Du tränade på egen hand igår och i princip då kände du att du var redo att spela idag, eller? Ja, jag gjorde alla de här medicinska grejerna som man gör efter en smäll, efter matchen, och sen var det inte mer med det. Hur var det att spela då? Nu har ni tappat Tuka Mäntelä och sen tidigare Erik Andersson och Carl-Johan Lerby. Ni rullar ju ändå runt på 7 backar, så det blir ju inte lika jobbigt, men det känns som det är lite skörande som lag att det är många borta. Ja, vi har ju backar så det räcker. Det fyller vi på, men det kanske mer forward som är att vi har ont om forwards kanske, men nej, vi fyller på. Vi har Malte också, så vi har 8, så att vi vet vad vi ska göra, så det är inte mer med det. Följ systemet, alla vet vad vi ska göra, så det spelar nog ingen roll vem som försvinner och inte vilka som är kvar och inte så vidare. Visst, det är avbräck med de vi har tappat, men vi har dugliga backar som kan göra det jobbet också. 0-2 matcher, det målar man upp som en liten mardröm, att det här kanske är en måste-match, så tänker väl inte ni, så ni får ta match för match. Absolut, det blir en härlig utmaning att kunna vända detta, absolut. Så är det, 0-2 är kanske inte det bästa utgångsläget, men det är långt från över. De har extremt mycket press på sig, de ska vinna SM-guld. Så att vi vet vad vi ska göra för att vinna hockeymatcher, och det är bara att vi måste göra det.